plöjt igenom ett antal barnvagnar, men tycker inte att det är någon som riktigt har allt. I den ena så sitter ungen som en hösäck och på den andra så kan de klämma sig på ogenomtänkta detaljer. Hur ska man egentligen tänka när man kör på barnvagn? Jag ska träffa Anna Lafors och hon är barnvagnsexpert. Ska man tänka när man ska köpa barnvagn? Man ska utgå ifrån sig själv. Det är så lätt att tänka så här, men mina kompisar är supernöjda med sin barnvagn, men dina kompisar, de kanske är 1,90 långa båda två, bor i villa, går hundpromenad i skogen varje dag, och så är du själv 1,60 och bor inne i stan och har en jätteliten hiss. Då kommer man inte bli nöjd med samma vagn. Det är inte fel med rekommendationer från andra, men man ska tänka så här, men hur ser mitt liv ut? Hur kommer jag använda vagnen? Vad har jag för fysiska förutsättningar? Vi har ju den här som man kan göra till dubbelvagn och sådär också. Och den har vi lagt väldigt mycket pengar på, typ 15 000. Något som är riktigt dåligt är typ att de kan klämma sig på den här. Då har Jenny Sweden gjort flera gånger. Och det känns ju som att lägger man så mycket pengar på någonting, då vill man ju att det ska vara säkert. Hur tänker du kring säkerhet? Man kan utgå från att alla vagnar blivit väldigt noggrant testade, så man behöver inte vara rädd. Köper man en vagn som är testad så är den också godkänd och ska vara säker. Men sen finns det ju vissa saker som man kan påverka själv. Till exempel att man alltid har på sele på barnet i vagnen. För risken att någonting händer som är värre än ett klämt finger är ju om barnet till exempel skulle trilla ur med huvudet före. Så att man ska alltid använda sele, för även om man tror att man är uppmärksam så finns det stunder då man blir distraherad. Och sen tycker jag att man alltid ska tänka på att barnen inte ska vara med när man fäller ihop vagnen. För det är en stor vagn som ska vikas ihop och bli liten. Det finns alltid en klämrisk, både för barnen och såklart för den själv också. Så då är det bra om man kanske sätter in barnen i bilen först och sen fäller ihop vagnen. Och sen ska man tänka på att nästan ingen barnvagn är godkänd för att belastas på handtaget mer än med max några kilo. Så egentligen så ska man inte hänga sin handväska eller skötväska där. Och är det så att man ändå tänker göra det, då ska man ha lite koll på hur tungt belastad är den här skötväskan. Finns det en risk att min vagn kan tippa nu? Så att man inte utsätter till exempel ett barn i en liggdel för risken att slungas ur för att man helt plötsligt lägger en tung matkasse på handtaget. Så det skulle jag tänka på. Man ska alltid provköra vagnen. Antingen om man kan låna av en kompis. Självklart är det bäst att köra en vagn med riktig barn i. Annars får man gå till butik och provköra. Och sen när man ändå är där och tittar på vagnen så ska man också komma ihåg att det inte bara liggdelen man ska fokusera på. För det är väldigt lätt att tänka att oh, vi ska få en liten bebis som ska ligga i den lilla liggdelen. Och sen kanske man får ett barn som avskyr liggdel. Eller även om barnet gillar liggdel så handlar det kanske om ett halvårs användning. Medan sittdelen ska användas i kanske 1,5 år. Så man ska komma ihåg att titta på sittdelen också. Och sen så tycker jag att man ska tänka på att det är inte säkert att man kan få allt man vill ha av en vagn i samma barnvagn. Det är svårt att få en som både är liten ihopfälld och toppen för terrängpromenader. Så om man har väldigt olika behov, då kanske man ska faktiskt satsa på två vagnar. Man kanske kan köpa begagnat och så har man en smidig vagn som man har i bilen för shopping och en mer rejäl vagn för de där långa härliga promenaderna.